Vår reporter Elisabeth Lidén är på plats. Och Elisabeth, vad var det som hände? Ja, det var strax för klockan 10 på kvällen i tisdag som någon eller några avlossade ett stort antal skott in mot porten som ni ser här bakom mig. En 43-årig man och en 16-årig pojke träffades av kulorna och mannen avled av sina skador här på platsen. 16-åringen flydde in genom porten och ner längs korridoren här inne i huset och uppför en trappa. Och för några timmar sedan så träffade jag en kvinna vid namn Johanna som bor i det här huset. Hon hade precis varit ute med sin hund och kommit in genom porten och in till sin lägenhet när hon hörde skottlossningen. Det går ganska snabbt att höra att det här är inte smällare. Det här låter otroligt högt och otroligt hårt, alltså skarpt liksom. Och sen så fort det slutar smälla så hör jag hur han skriker på hjälp och skriker liksom av smärta och rädsla och fruktansvärt. Jag vill liksom springa ut men jag vågar inte för att jag har ingen aning om vem har skjutit honom och vart befinner sig den personen. Och jag är livrädd och det är hemskt att höra någon som ropar för sitt liv. Jag vet inte om jag vågar gå ut när det är mörkt. Nu har det ju varit mycket poliser här så de närmsta dagarna kommer det säkert kännas tryggt. Men vad händer om några veckor? Hur ska jag känna mig trygg här? Jag ser faktiskt inte hur jag ska kunna känna mig trygg igen här. Så sa alltså Johanna som bor i det här huset. Och polisen har än så länge inte kunnat säga om 43-åringen och 16-åringen hade någon form av relation till varandra. Och inte heller om det faktiskt var de som var måltavlan eller om de sköts av misstag. Och för en liten stund sen så pratade jag med Johan Kihlström på polisen i Farsta och så här sa han. Vad är det polisen söker hjälp med nu? Alla former av spår eller observationer i platsen. På den här platsen, alternativt bakom den här platsen, syd och sydöst om den här platsen, ner genom skogspartiet och ner mot vattnet och österut. Det hände runt 22, innan 22 är också intressant och efter 22 är också intressant. Så att säga. Vad har man sett personer eller en eller flera personer röra sig eller bete sig på ett sätt som kan vara värde för det här så behöver de kontakta oss på en gång. Så sa alltså Johan Kihlström på polisen i Farsta. Så vet du någonting om mordet och mordförsöket i Farsta? Kontakta Efterlyst 08 702 0090. Tack så mycket för det, Elisabeth.